Jag vet inte riktigt vart jag ska någonstans. Jag ska till en busstation som heter Maria Sombrano. Där ska jag ta en buss som tar mig typ 2 timmar ner till Tarifa där jag ska bo. Hola, I'm going to Maria Sombrano bus station. Downstairs and outside. Okay, thank you. Jag älskar att komma till en ny plats där jag som vanligt oftast inte har planerat min rutt så väl. Jag älskar ju fråga mig fram liksom. Klockan är 20 över 11. Min buss går 1:30. Så det ger mig lite tid när jag ska gå tillbaka till stationen och köpa någonting att äta till lunch. Jag beställde biljetten på spanska och hon tyckte att jag var jätteduktig på att prata spanska. Det gjorde mig så himla glad. Jag har bara varit i Spanien som barn och nu nyligen som vuxen 2 gånger faktiskt på Palma. Magaluf är ju inte riktigt min grej, men Palma tycker jag är jättetrevligt. Dit borde ni verkligen, verkligen åka. Sen var jag och en kollega i Spanien för ett år sedan, närmare bestämt Salobreña som ligger nära Nerja, också längs kusten. Jättemysig stad, också lite så här krångligt att ta sig dit. Då flög man också till Malaga och sen tog man en buss till Salobreña som tar också typ 2 timmar. Ja, dags att äta lunch. Väldigt näringsrik. Det här kommer jag stå mig på länge. Något. Nu har jag kommit av bussen och kolla vad fint det är. Det blåser jättemycket. Nu är jag på en liten gränd. Det är därför jag filmar nu. För att, alltså, min keps... Oj, kolla. Min keps blåste av och flög iväg. Men jag hittade den typ ett block away. Nu letar jag efter stället jag ska bo. Det är väldigt oklart. Kolla vad fint. Det ska ligga här någonstans. Det var en tjej där borta vid torget som hjälpte mig en bit på vägen. Så, jag fattar ingenting. Det är helt amazing här. Jag hittade det. Men vad fan, de har stängt för siesta. Skämtar du eller? Jag använde mitt data roaming för att skriva till stället på WhatsApp. Och nu kommer jag in, för det fanns en kod till dörren. Mys! Här är min lilla säng. Mys! Jag måste ta en dusch och packa upp. Jag, alltså på riktigt. I smell like shit. Ensam middag med mig själv nu. Dokumentär. Yes, kolla. Här i Tarifa så äter man väldigt mycket tonfisk. Det är specialitet här. Jag har också beställt in en specialitet här på La Ola Ola. Och såklart för att inte glömma obligatorisk spansk öl. Skål med mig själv då. God morgon. Klockan är typ 11 och jag vaknade nyss. Inte okej, men jag behövde verkligen sova. Nu ska jag gå och äta frukost och uppleva min första dag i Tarifa. Okay. These are the lovely people working here. Hey. And that's the surfer girl. Surfer girl. Look at those abs. Oh, damn. Nu sitter jag i solen och ska äta min frukost. Café con leche, färskpressad apelsinjuice och yoghurt med frukt och honung. Det här är så här apelsinjuice ska smaka. Helt färskpressad. De har typ plockat det från träden här. Kolla, ser ni? Det finns typ apelsinjuice där på de träden. Alltså, fattar ni att jag sitter här på det här torget och bara njuter nu? Alltså, kolla. Det finns fullt med såna här små, små ställen som man kan köpa fotlänkar till. Då vet alla när du kommer och när du går. Jag köpte 2 stycken igår, fast utan bjällror. Jo, den här var ju fin. Orange. Det är så jag inleder mina semester, genom att köpa en sån här fotlänk. Då vet jag liksom att nu är jag här. For real. Nu sitter jag på stranden. Klockan är 4 en eftermiddag. Jag börjar bli lite hungrig. Jag har raggat upp en kompis också som vanligt. Jag behövde smörja min rygg och bredvid mig så låg det en tjej helt själv. Så då frågade jag henne om hon kan smörja min rygg. Och nu hänger jag med henne och hennes portugisiska snygga killkompisar. Hi!
Nej. Vi lyssnar på lite spansk musik. Kolla vad vackert det är. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Jag håller på att promenera runt här i Tarifa. Det är lite senare på kvällen, jag ska snart äta lite, men alltså det är så sjukt fint här, kolla på den här gatan. Och överallt finns det små tapasställen. Tapas här är grejen, och den här helgen så är det faktiskt Tuna Festival. Tonfisk är ju verkligen en specialitet här i Tarifa, och den här helgen så firar man en hel vecka till nästa helg och äter massa tuna, som jag har förstått det. Jag är jättesvårt för att inte spamma min Instagram med bilder, för att allting här är fotovänligt. Okej, så nu äter jag tapas här och dricker cerveza med mina Brazilian friends. Hola, ¿qué tal? Very good, the Olive from Spain. And this, good company. These guys are gonna give me the best acai, right? Yes, the best acai ever from Brazil. We're gonna start acai bros, you know? And spread the health to the world. Nice good words to finish with. You have like tuna steak, very good. Oh, yeah. Oh, yeah. See. God morgon, nu sitter jag dag två här med frukost, i princip kaffe. Kolla. Jag har ju några favoritställen, jag kommer skriva dem i beskrivningen här nedan redan. Jag har inte varit här, jag har varit här i typ ett dygn. Men jag har bara ätit. För det är det man gör när man reser själv. Man ett, man går till stranden och hänger med folk. Två, man äter. Tre, man promenerar runt i stan. Och fyra, äter. Och sover. Jag får egentligen inte äta ost för att jag är laktosintolerant. Men nu skiter jag i, för jag är på semester. Jag och Martina går till stranden, hon ligger topless. Och jag har köpt med mig tapas, kolla. Jag har köpt med mig tonfisk, octopus, vatten och bröd och en stor flaska vatten. 5,90, fattar ni vad billigt? 55 spänn. Precis ovanför stranden här, man måste gå in liksom en bit från stranden. De här kaféerna som ligger precis på stranden, de är jättedyra. Så att om ni inte vill lägga ut massa pengar, det är bra mat såklart. Men gå hellre upp för gatan, mycket bättre. Hey, I'm taking video, I didn't know about that. Look the surfer. Jag filmar med min iPhone nu för att allting har skitit sig lite. Jag står nu vid busstationen i Tarifa och skulle ta bussen som går 9:15. Den gick tydligen 9:00. Så att jag har missat den, och det är den sista bussen som kan ta mig härifrån till Malaga. Problemet är att mitt flyg går så tidigt imorgon, nämligen 07:30, så att jag behöver åka från Tarifa typ vid 04:30. Och det finns ingen buss som går så tidigt en söndag. Så att jag tänkte göra något jättedumt nu. Jag ska försöka skriva en skylt och lyfta. Jag återkommer. FML, okej. Alltså jag börjar typ gråta nu, det sjukaste händer, det kom en jävla buss. Oh, ni förstår inte, alltså jag stod med den här skylten, jag håller på att bryta ihop nu faktiskt. Andas. Varför det blir så här är för att när jag bokade mitt hostel så frågade jag, funkar det att åka från Tarifa mot Malaga om mitt flyg går 7:30 på morgonen? De bara, ja gud, inga problem. Det är ju, jag åker på en söndag morgon. Så att det finns inga sätt för mig på söndagen att ta mig till Malaga. Så det kan faktiskt vara värt att planera sin resa mer och inte panika och försöka lyfta hem. Så gör inte det. Lyfta inte hem. Om det hade skitit sig så hade jag faktiskt stannat här. Man kan inte lyfta hem, det är helt sjukt. Just det, behöver jag tillägga att jag har bränt min läpp när jag surfade och jag har ingen mat med mig. God morgon, jag klarade mig till flygplatsen här. Nu ska jag strax båda planet mot Stockholm. Klockan är 07:00. Jag är såklart jättetrött. Jag har sovit 3 timmar. Men
Jag har haft det jättebra i Tarifa. Shit, vilken cool stad. Åker ni dit, se till att lämna Sverige jättetidigt på morgonen, men se till att åka hem sent på kvällen så att ni slipper stressa som jag gjorde och bo på något så här konstigt hostel och sova bara 3 timmar. Jag är ganska sliten nu. Jag ser fram emot att komma hem och packa upp, tvätta alla mina grejer, sova. Men snart bär det av igen faktiskt. Vart, det får ni se. Puss!